Detta inslag görs i samarbete med WIP, VIP, Invisious Productions, Company 56, Skylt och Dekor. Det sponsras av Stars and Stripes, Blomsterkiosken, Andreas VVS, Holmgrens Bil. Ja, kära tittare och lyssnare, det är på kokaren.se som ni finner allt. Från skrivna reportage till fräscha intervjuer och direktsändningar. Alltså kokaren.se. Ja, kära tittare och lyssnare, kokaren är tillbaka och står här med Jesper Jensen efter 6-2-seger mot Troja. Först av allt, stort grattis. Tackar. Man var ju hemskt orolig efter två perioder. Spelet stämde inte riktigt. Passningen satt inte på bladet. Men sen var det precis som i tredje. Ni kom ut som fan. Ni hade spottat till nämligen och bestämt att om inte spelet stämmer ska vi jävla kriga oss till den här segern. Ja, jag tycker vi krigar. Vi krigar väl egentligen hela matchen, men det funkar inte riktigt för oss. Och vi gör det kanske lite för svårt. Istället för att spela enkla pass så håller vi i den lite och ställer till att nerifrån många gånger. Det är det de får sina chanser på hela tiden. Och, det var ingen vidare de två första perioderna. Och du är sedan i ett härligt slag och gör ett hattrick. Ja, det var inte igår man gjorde det. Så det var väldigt kul. Du är i underbart slag och lag. Du har visat en längre tid nu. Ja, det vet jag inte. Men det känns ganska bra. Och vi börjar få ihop det i våran lina också. Så det känns bra. Tycker du att det är bra att man blir om lite i linorna ibland för att få någon nytändning? Ja, men alltså det måste man ju göra. Det kommer ju skador och det ena och det andra hela tiden. Så det är man ju tvungen att göra. Under en hel säsong så är det ju nästan otänkbart att man ska spela med samma fyra. Utan det är bara nyttigt, tror jag. Om vi tittar lite framåt. Vi stod ju på helarna senast mot Västerås i början. Det tror jag vi kan vara överens om. Det har ju hänt någon gång på bortaplan. Vad ska vi göra för att undvika det mot Almtuna? Nej, vi får väl vara bättre förberedda på att de kommer försöka sätta en jäkla press på oss. Som de flesta hemmalag gör. Vi försöker väl komma ut precis som vi gör på hemmaplan och liksom spela offensivt och sådär. Om de får tag på oss nerifrån då blir det väldigt svårt. Så vi får väl tänka om där lite kanske. Nu gör vi så att vi suger på den här karamellen. I alla fall ikväll. Och imorgon vet jag att då börjar ni nästan ladda om i laget redan. Ja, definitivt. Jag bara tänker lite på den här matchen ikväll och sen imorgon fokus mot Almtuna borta. Och igen, stort grattis både till segern och ditt hattrick. Tackar.